länge borta bort. Ja, jag tänker det. Det kommer vatten ut där hela tiden, berättar hon för oss. De har borrat det där för att vi ska ha detta. Som hon dricker hela tiden. Ja. Sånt han sprutar på oss. Men han vill ju dricka det färskaste vattnet där. Det är ju fräckt. Kolla, han dricker vitt. Ja. Det är väl inte så jävla fräckt. Det är ju så snabeln eket. Ja, det är ju fräckt. Ja, men du, det är bara vatten. Så håller han den slänken för. Det ska jag göra en. Titta. Mm, bra, bra. Yeah, well, trim that. Yeah. No, it's in this direction. Which are you gonna have a shower now? No, for face. That could be the reason. They're a little salty. I was seeing them sometimes drinking a lot. Det kan vara fri också. Du bara snart en skör hit. Alltså han är jättebusig. Ja, det vet jag. Så söt. Han tycker det är skönt när han får vara i sjö.
Yeah. Yes.